Okej, jag vet att videon igår blev helt värdelös. Vloggen jag gjorde igår var den första vloggen jag spelade in med min nya Nexus 6P Android-telefon. Och jag ville visa egentligen hur det är att spela in med en Nexus 6P och göra en video av det och redigera den och lägga upp den. Och efter jag hade gjort det så märkte jag direkt att den här videon blev ju värdelös. Och ni har allihop kommenterat att den blev så dålig. Jag vet det. Men anledningen är faktiskt inte att Nexus 6P har en dålig kamera, utan det var faktiskt inställningsproblem helt enkelt. Som ni såg allihop så var ju bakgrunden, den wobblade omkring och rörde sig hela tiden medan videon spelades in. Och anledningen är förmodligen att jag hade ett svart linne som det här. Och bakgrunden bakom mig är svart. Och jag har ett fönster där så att solens ljus kommer in från fönstret. Så jag tror att kameran i Nexus 6P helt enkelt fick frispel och började fokusera på massa olika sätt och försöka stabilisera bilden och så vidare överallt. Och visste helt enkelt inte vilket objekt den skulle fokusera på. Och det här beror nog på att Nexus 6P har ingen optisk bildstabilisation, utan den har bara en mjukvarubaserad bildstabilisation som Google har fixat. Så jag tror att det var därför allting det här hände. Så nu har jag stängt av bildstabilisationen som finns och kör helt utan för att spela in den här och för att se om det blir bättre denna gång. Och också ljudet var helt värdelöst på den första vloggen. Och det är också faktiskt en inställningsgrej. Det visar sig nämligen att standardkameraappen i Android, eller Nexus, åtminstone Nexus standardkameraapp som jag tror är Android standardapp, den stödjer helt enkelt inte externa mikrofoner som använder USB Type-C-porten, eller den här kameran stödjer också Lightning-port på iOS-devices. Så den verkar inte stödja digitala mikrofoner som Shure Motive MV5 är. Det är en digital mikrofon. Så det verkar inte den kameraappen stödja. Så jag trodde ju att när jag spelade in videon så använde den här mikrofonen för att spela in ljudet med. Eftersom ni ser ju också att den har ju en massa lampor som lyser här. Och de lamporna visar då att den är på och att den används just nu. Men tydligen så var det som så att den använde inte den mikrofonen utan den inbyggda mikrofonen i Nexus 6P. Så det är inte så konstigt att ljudet blev helt värdelöst. Men nu har jag löst alla de problemen förhoppningsvis. Jag har stängt av bildstabilisationen som jag sa. Och nu använder jag en annan kameraapp ifrån Google Play Store som heter Open Camera. Och i den Open Camera-appen så kan man göra massvis med inställningar. Och bland annat slå på en extern mikrofon som denna. Så nu använder jag den för att spela in ljudet med istället. Så förhoppningsvis blir ljudet mycket, mycket, mycket bättre än i år. Och jag kan göra en massa andra videoinställningar och grejer. Som till exempel face detection som jag har på nu. Istället för den vanliga autofokus. Så förhoppningsvis så kan de här videorna bli ännu bättre nu tack vare de här lösningarna jag har gjort. Jag kommer fortfarande använda den otroligt bra Cyberlink Power Director för videoredigering. Den är fantastisk. Den slår iMovie som finns för iOS. Den är helt enkelt underbar. Så det här var bara en video för att tala om för er varför det blev så tokigt igår. Så jag hoppas ni förstår bättre nu. Okej, okay. Hej!